Namaste och god kväll. Jag tänkte jag skulle spendera en liten stund med dig här. Reflektera lite grann över jaget. För när du ställer dig frågan Who am I? What is it that is rising up? See? När du ställer dig frågan Vem är jag? Så får du upp en massa koncept, en massa idéer. Right? Vem är jag? Har du ställt dig den frågan någon gång? For real, like, who am I? Det första som kommer hända dig är att den du inte är kommer att komma upp. Du är inte målare, du är inte mamma, du är inte kropp. Du är inte syster, du är inte bror. Du är inte nationalitet. Du är inte någon av dessa titlar först och främst som kommer upp. But then you're going deeper. You're going deeper and you're going deeper and you're going deeper. Så när du har lagt alla de här delarna bort, what is left? Det är som om du skalar en lök. Du skalar löken mer och mer och mer och mer och mer och vad har du kvar till slut? Vad är det som är där? Som alltid är där. Oavsett vad du använder på utsidan. Vad är det som är där som du identifierar dig med, som du tror att du är? Känn på det lite grann och känn på vad som kommer upp. Du bara sluter dina ögon lite grann. Och upplev dig själv som att du sitter i en... Låt oss säga att du sitter i en jacuzzi, en bubbelpool. Och alla bubblor som är i denna jacuzzi är idéer, tankar och mönster som du har av den du tror att du är. Du kan bara känna hur det bubblar. There's a lot of things, right? There's a lot of concepts. There's a lot of ideas. Som du automatiskt är identifierad med. Kan du känna det medan du sitter i denna bubbelpool? Varenda bubbla som är nära dig är en idé av den du tror du är. Så hur ska du kunna sitta kvar i denna sköna atmosfär utan att känna av bubblorna som rör din kropp? Utan att på något sätt som helst identifiera dig med dessa bubblor. Det som du ska göra är när du går in djupare i dig själv är att du behöver konfrontera. Jag ska säga det 3 gånger. Konfrontera, konfrontera, konfrontera allting som bubblar upp inom dig. Du behöver konfrontera ditt ego. Du behöver konfrontera din mind. Okej? För om du inte gör det så kommer du inte kunna se någon som helst transformation. Okej? Så du behöver konfrontera varenda detalj som kommer upp inom dig när du ställer frågan, vem är jag? Okej? Konfrontera, konfrontera, konfrontera. För egot är väldigt tricky. Mindet är väldigt tricky. Och du är inprogrammerad på massvis av idéer som också är very, very tricky. Very, very illusionary. You see? But if you don't start to do the confrontation within, you will not see any transformation. Because you will be so stubborn that you think that you already made it. But you have not.
You're still lost. And this lostness that is coming up, your mind is connecting that lostness to an event, right? To a place, to a situation. And then you are stuck again. Och när du upplever någonting på ett ännu djupare plan inom dig, så kan det du upplever vara kopplat till ännu ett event, en situation eller någonting som gör att du tappar det igen. Du är på väg in djupt. Du börjar uppleva någonting. Den som upplever det som upplevs börjar att smälta tillsammans, men din mind kommer in igen genom att du blir medveten om att du upplever någonting. Och du kopplar det till någonting som du har läst för, hört för, vilket är ytterligare ett koncept. And you are stuck again. Förstår du? Så det krävs mer disciplin, mer konfrontation, mer inquiry into the self, into the deeper states of yourself. Men om du kan komma till förståelsen av att somewhere in here or somewhere out here there is something called consciousness. Om du kan uppleva att jag som medvetande upplever medvetandet och det tar en form. Bara den förståelsen kan hjälpa dig väldigt mycket. Så du har hört mig säga det, du kanske har hört någon annan säga det. Men kan du verkligen förstå det på ett djupare plan? Att medvetenheten upplever sig själv i form av medvetande och observatören upplever genom medvetandet. Men är allt detta ett och detsamma eller är det olika typer av koncept jag pratar om? Det är det som är ditt jobb, att do the inquiry into the self to really understand what I'm talking about. And to really experience it. Så. Igen och igen och igen. Meditera och meditera och meditera. Vi kan prata om tidigare liv. Det finns ingen död. Det finns ingen födsel. That's another illusion. Because the body is not real. Only the self is real. Förstår du? Låt oss säga att din själ går in i en ny boning varje gång den inkarnerar. Vi upplever det som en födsel eller en död. Men egentligen är det ingenting som händer. Förutom att vi på detta plan upplever det som att vi har en ny kropp. Men essensen av den du är har inte bytt kropp. Den har bara fått ett annat skal utanför sig. Så du har egentligen inte fötts. Du har egentligen inte dött. Du har alltid existerat. Se om jag har någonting för att kunna förklara det lättare. Låt oss säga den här flaskan. Jag kan stoppa i mitt finger i flaskan. Och jag kan ta ut mitt finger i flaskan. Mitt finger existerar med eller utan flaskan. Visst? Ganska rolig förklaring också. Så ser det jätteroligt ut att stoppa i fingret i flaskan. Jag förstår grejen. Mitt finger existerar utan flaskan, utan kroppen. Nästa gång så kanske flaskan är grön. Nästa gång kanske flaskan är gul. Men det roliga fingret som åkte in i flaskan är oförändrat, är där och är där även om det kommer in en ny flaska med en annan färg, med en annan form, med en annan load av karma, med en annan mind. Det. Så vi hela tiden kan lägga bort och komma mer i en förståelse om vad som verkligen är verkligt. För även det kan vara ett koncept.
Så lägg bort det också. Lägg bort allting jag har sagt. Lägg allting jag har sagt åt sidan också. För det är någonting som kommer bubbla upp från insidan. All this is a natural thing som redan är här. Alltid har varit här. Det är närmare än vad din andning är. För när du kan connecta med din andning, du kan connecta med din andetag, right? That feels pretty close, right? You're such in contact with your breath, right? You're like breathing in and stuff, right? Men det jag pratar om är ännu närmare kontakt. My question to you is, can you, from the being, be that beingness, experience that? Jag vill att du bara ska känna tystnaden, stillheten som uppstår just nu. Och gör dig bekväm. Och slut dina ögon lite och bara känn. Upplev. Tänk inte. Bara var. Just be quiet. Och nu placera din uppmärksamhet mellan dina två ögonbryn. Och nu trycker jag dig. Jag trycker på dig mellan dina två ögonbryn. Så att du ska kunna få en ännu djupare koncentration. Om du är sensitiv så kan du känna detta i hela din kropp. Vibrera ut. I varenda cell. Ut i nervsystemet. Ut i DNAt. Ta emot denna tystnad. Denna öppning in till dig själv. Och ta ett andetag och kom tillbaks. Får gärna lov att kommentera vad ni upplevde under denna lilla
session. Kunde du känna stillheten? Kunde du uppleva någonting ännu djupare inom dig? Så du har några minuter på dig att kommentera om du vill att jag ska svara på någonting före jag avslutar och önskar er en fin söndagskväll. Jag skulle rekommendera dig att du lyssnar på detta om och om igen. Och att du jobbar med dig själv om och om igen på insidan. Form av meditation. Och att du börjar konfrontera din mind. Du börjar konfrontera ditt ego och dina vasanas, dina samskaras, allting. Okej, vad kommentarer? Det blev en stillhet och känslan av lugn kändes i kroppen. Tack fina staden. Varsågod. That's nice. Jag kände ett lugn när du sa att du tryckte. Jag har känt mig så speedad ett par dagar och haft svårt med meditationen med, så det var skönt. Nice Mimi. Så allt vi behöver är oss själva. Vi kan bara sätta oss ner och vara tysta. Det behövs inte mer. Vi gör det så komplicerat ibland. Just sit, close your eyes and be quiet, be still. That's all we need. Så skönt med stillheten, gick så fort att åka iväg till stillheten. Jesus, det är så nära. Det är inte så långt som du tror. Wow, mäktigt. Kände spridningen, lugnet i cellerna, kände mig samlad, kom djupare in i allt annat. Oväsentligt. Fint, Charlotte. Det är mig glad. Expanderad medvetenhet som landar i ursprunget av all källan. Fantastiskt, Jonas. Roligt att se dig här, broder. Uppskattar dina livesändningar varje dag. And I like it. Tack Lena. Jag uppskattar att vara här. Jag är väldigt inspirerad till att vara här. Och jag kommer fortsätta vara här. Så det jag rekommenderar att göra om ni tycker om det jag gör. Inte för att jag gör någonting, men you know. När ni loggar in, när ni kommer in live, så finns det någon knapp like. Så ni får en like alertness varje gång jag går live. Aktivera den så kommer du alltid få en pling, eller du kommer alltid att se när jag går live, så du kan hänga med direkt. Även om de flesta alltid ser reprisen, så har du möjlighet till att kunna integrera och vara med. Varsågod Elastina, varsågod. Kom in sent, blev drogad. Drogad före eller drogad av detta, Maj-Lis? Känner mig lugn och harmonisk. Okej, that's very nice, Camilla. Känner du dig fortfarande lugn och harmonisk? Eller måste vi göra det igen? So yes, my friends, all you need is yourself. Sit comfortably, relax, and just be quiet.
Om du behöver assistans så kan du alltid se om du hittar mig på insidan. För många av oss kan det kan vara svårt att komma in i den presence när man är själv. När man lever sitt vardagliga liv. När man har sina förpliktelser, sina saker som behöver göras. Så. All what it is to it, right? Men sitt still och var tyst. Och före du startar så bara säg till din mind. Yo mind, I'm going into silence now. You can talk to me later. Ja. Så sinnet förstår vem som bestämmer. Att det är du som är mästaren. Att du inte är slaven längre. Så yes, är det någon mer som vill dela någonting före vi avslutar för idag? Feel free to do it. 25-27 januari kommer jag till Göteborg. Mer än hälften av platserna är nu uppfyllda. Så det är cirka 10 platser kvar. 10, 12, 13 platser kvar. Så har du fortfarande funderat på att anmäla dig och hänga med så kontakta mig så att vi kan ordna dig en plats. Det är alltså fredag 18-21, lördag 10-5, söndag 10-5, 25-27 januari i Göteborg. Yes, hjärtligt välkommen om du känner att det är dit ni ska. Om ni inte ska komma dit, så good. Yes, jag hoppas komma till Malmö i år, Elin. Definitivt. Det är 3 städer jag har tänkt mig i Sverige i år. Det är Malmö, Göteborg och Stockholm. Just nu bor jag större delen av tiden i Spanien. Och för mig att resa till de olika platserna är både tidskrävande och kostar en del. Så därför behöver jag åka till de platserna där jag vet att det är mest möjligt för många människor att komma. Om det ska vara värt för mig att resa iväg. Så jag hoppas att ni på mindre orter har en förståelse för det och om ni verkligen vill se mig, att ni tar och reser dit som är närmast och lättast för er. Men definitivt hoppas jag kunna komma både till Malmö och Stockholm senare under året. Yes. För vi bygger upp vår verksamhet i Spanien nu och kommer ge er möjligheten lite längre fram under året att komma ner dit och vara med oss där. Om ni känner för det. Så tar vi det från där sen. Yes. Men jag tänker att många av er kanske ska upp imorgon och jobba eller ha andra saker ni ska göra en måndag. Right? Du har några tusen måndagar kvar innan du är klar. Så ta hand om din måndag imorgon och ha en fin kväll så ses vi väldigt snart igen. Tack för att du var med och dela gärna liven. Om du tycker det är bra för dig och fler skulle ta del av att jag är live så dela gärna. Det finns en share-knapp. Dela på din sida, dela till någon vän, dela i någon grupp, whatever, right? Så att fler kan få ta del av det som delas. Det uppskattas. Ha en grym kväll. Kärlek och ljus till er. Arrivederci.